Hej, jag heter Johan Falk. Jag är matte- och fysiklärare på Rudbeck i Sollentuna. Tänkte göra en snabb visning av någonting som heter Spreadsheet Actions och visa hur man kan använda det för att göra någon form av planering eller hantera planering för sina lektioner när man undervisar. Här visar jag bara resultatet, liksom vad man kan komma fram till i slutändan om man använder Spreadsheet Actions. De andra videorna som kommer efter det här visar hur man åstadkommer det här. Så, jag har en Google-kalender. Där jag har lagt in en kalender som heter testklass. Och här finns det lektioner. Varje lektion har ett namn. Så här, introduktion till kursen. Det finns tid. Det finns sal angiven. Så finns det lite anteckningar här. Som länkar till ett dokument. Där eleverna kan läsa närmare planering. Och hitta länkar för kursen. Eller för lektionen. Eller utvalda uppgifter. Eller vad man nu vill ha. Dessutom då så har jag i min Google Drive en mapp som heter testklass. Här har jag delade anteckningar, en för varje lektion eller en för varje moment jag har i kursen. Där jag då som lärare kan gå in och redigera och skriva in saker som jag tycker är användbara för eleverna under den lektionen. Öppet delat med eleverna och det här är också delat med alla som är intresserade. Förutom det här delade anteckningar med eleverna så har jag också ett dokument för varje lektion som bara är för mig som lärare. Som jag kan komma åt där jag kan göra speciella anteckningar, anteckningar för en genomgång eller sådana saker som kanske inte eleverna ska se eller behöver se men som är bra för mig att ha. Så, allt det här sköts från ett kalkylblad där det finns en rad för varje lektion som jag har. Start till sluttid, klassrum, lite beskrivning som hamnar i Google-kalendern och sen länkar här till respektive dokument som hör till det. Och jag kan på ett ganska enkelt sätt lägga till fler lektioner, en lektion till, ännu en lektion. Ta bort de här. Sen så kommer jag använda samma schema som tidigare, bara kopierar här och fyller ut så att jag får samma tid fast en vecka senare. Så kan jag markera två, här är två nya grejer. Spreadsheet actions, bulk actions, create or update events. Så kommer den här skapa två nya gänger i min kalender här som dyker upp. Och jag kan även redigera de här om jag vill det. Om jag inte vill att jag ska äta ännu en lektion utan någonting annat. Nu börjar vi något nytt. Så här, nu ska vi börja jobba med funktioner eller algebra eller vad det kan vara. Så kan jag uppdatera. Nu har jag båda markerat. Det spelar ingen roll egentligen. Creator update events. Så kommer den här strax byta namn. Ladda de här nu då. Så kommer den här strax då heta. Nu börjar vi något nytt. Google-kalendrar kan man dela med elever. Man kan ta kalenderinställningar här. Och så finns det dels då, så här, man kan bädda in på olika sidor så man får en kalender där schemat syns. Det finns också här iCal-flöden som man kan ta in i sin telefon och grejer. Ska vi se. Vad finns det mer för kul man kan göra? Ja, sådana här saker. Man kan lägga in påminnelser så jag får ett sms 4 minuter innan varje lektion börjar så att jag liksom inte missar att den sätter igång. Det vore ju tråkigt. Så, hoppas du tycker att det här verkar intressant. Det här är en lätt, liksom light version av ett planeringsverktyg. Det funkar rätt bra. Är du intresserad av lite mer avancerade saker så rekommenderar jag absolut att du kollar in något som heter kursplanering.se. Här kan man också göra planeringar, ska vi säga, Falk matte 1b till exempel. Fördelen, den stora, stora fördelen med kursplanering.se jämfört med den här planeringen i Google är att saker jag lägger in i planeringar här blir fritt delat. Så om jag klickar in på lektionen lösa ekvationer grafiskt så finns det här lite länkade videor och kanske extra uppgifter jag lagt in eller någonting. Det här hamnar i en resursbank som lärare kan hitta och återanvända och sånt där. Det får du inte om du använder egna Google-dokument.
Så, hoppas du tycker att det här verkar spännande. Vi ses. Skriv gärna en kommentar eller två på videon om du tycker att det här verkar bra. Eller om du har frågor eller så. Hej då!